avisslar! Nej. När jag avisslar! Hej, vad så dumt. Var är pinnen? Två. Ni är jätteäckliga. Ta den. Ta den då. Man kan. Oj, kolla vad duktig tjej. Nu kom den groda där borta. Vad kul om man såg den. Två grodor. Men pinnarna är inte så långt från grodorna. Hittar du ingen? Ta upp en pinne. Så att de hoppar hit igen. Det här är den stundaste pinne. Den där lär du inte ta. Nej. Fej, fej, titta. Fej, fej, fej. Hej. Men såg den inte ens.